Här har vi återigen ett ganska stort tal, 7,2 megawatt som den ska omvandla. Så 7,2 megawatt, det är lika med 7,2 gånger, och mega betyder 10 upphöjt till 6 watt, sådär. Så antingen så svarar jag bara så, annars så skriver jag om det här som 7,2. Och 10 upphöjt till 6, det är ju 1 miljon. 7,2 gånger 1 miljon, det är 7 miljoner 200 000 watt. Sådär. Så antingen svarar jag så då.